poder chegar a vender e o valer velho como tem em canal. E dog era den 19 de december, och det är lucka 19 innan jag ska öppna. Men först svaret på gårdagens fråga. Vem var det Sveriges enda officiella Kalle Anka-deckare? Då är svaret på det. Han heter Tony Kronstam. Så Tony Kronstam heter han. Ja. Så kom ihåg det. Så han är, blev den svenska enda officiella Kalle Anka-deckaren. Ja. Och till lucka 19. Då har vi den där. Där har vi lucka 19. Där har vi den. Till denna. Där. Ni är beredda? Öppnar vi. Ja. Ser ni? Ja. Ser ni vem det är? Ja. Vad heter Kalle Anka som superhjälte? Är det A. Superankan. B. Superkalle. Eller C. Stålkalle. Ja. Kan ni svaret så får ni skriva in det i kommentarsfältet. Ja. Ja, är det Superankan, Superkalle eller Stålkalle? Vilket av dem är rätt? Ja. Ja, kan ni rätta? Ja. Då får ni gärna skriva ert svar i kommentarsfältet vad ni tror. Ni får gärna gissa också. Så säger jag svaret imorgon när jag gör min nästa video där jag öppnar morgondagens lucka. Ja, men det var dagens lucka. Vi ses igen imorgon med en ny lucka. Då kommer en ny fråga. Ha det bra. Hej då.